Och nu välkomna till Nyköping. Här har vi då CP-bänkt. Just så här ungefär vi ska spela idag. Vi måste gå in där andra går in. Och det är tydligen något av ett problem. For fuck's sake. Filmar när vi går in. Ja. Filmar lite så här försiktigt. Va? Ja, men vi kan inte gå in där. Vänta, nu börjar vi. Ja, vi går raka vägen.